bröstet till mig. Sänk ner höften till golvet. Lyft upp höften. Alla kan följa med så det blir extra snyggt. Och kom igen. Bra Gudrun. Bra övning. Lyfter upp. Kommer ner. Och nu lyfter. Och kliver in i en liten hund. Som säger... Styrka och rörlighet, de går liksom alltid hand i hand. Tissetass. Benen, rumpan, ryggen, nacken. Skål! Tack för idag. Vad duktiga ni var. Kicka en granne nu, då får du liksom alla håll och kanter. Bara känn liksom.